Beror det på otur eller oförmåga att polisen efter 10 år inte har lyckats få tag i Olof Palmes mördare? Ikväll ska vi ge en förklaring till varför de har misslyckats. För 3 år sedan tog spaningsledningen fram en så kallad gärningsmannaprofil. En psykologisk bild av mördaren. Man sa att den bekräftade vad man redan trodde. Att mannen som sköt Olof Palme var en ensam galning. Palmeutredarna for till USA och talade med sina erfarna kollegor vid den federala polisen, FBI. När de kom hem var de optimistiska. De hade fått sina teorier bekräftade, sa de. Nu kunde man utesluta alla tankar på att mordet var en konspiration. Vi har granskat den slutsatsen. Vi har talat med amerikanska experter på gärningsmannaprofiler och mordutredningar. Och deras besked går på tvärs mot Palmeutredarnas. De menar och kan förklara varför den svenska polisen kört fast. 10 förlorade år i jakten på en mördare. Några människor har råkat illa ut på vägen. Som den 42-årige man som plötsligt en dag i mars 1994 fick veta att han kunde vara den som sköt Olof Palme. Ja, det finns inte ord att beskriva det. Det är otroligt. Det började en fredag morgon. Först ringde Expressen på. Han sa att Aftonbladet stod utanför en bil. Jag släppte in honom. Så tog han fram tidningarna och visade mig. Jag fick en chock. Jag var utpekad som Palmes mördare. Inte ens i det militära sköt jag. Jag var malaj, jag visste inte ens hur man fick i skotten. Han var en person som vi kom att tänka på ganska snart. När vi fick presenterat för oss den här, ska vi kalla det, gärningsmannaprofilen. Och då kom ni fram till att han då skulle kunna vara den som stämde perfekt? Han är en person som stämmer in, ja. Gärningsmannaprofilen, en psykologisk analys av hur mördaren uppträtt på mordplatsen. Den var hemlig, men den sades bekräfta vad Palmeutredarna länge trott. Att Olof Palmes mördare var en ensam galning. Spaningsledningen hade också varit i USA och talat med sina erfarna kollegor vid FBI. Av dem hade man fått sina slutsatser bekräftade, sa man. A crime of this particular type does not lend itself to profiling. Den här mannen talade Palmeutredarna inte med. Han är en av världens främsta experter på profiler. Han var en av dem som började med metoden under sin tid vid FBI. Normally when one does a profile, one has a crime scene which has behavioral characteristics and clues at that scene. Normally you would be looking at a homicide where possibly there might be a number of stab wounds, where those stab wounds are placed, the circumstances of the victim, where the victim was at the time of the abduction or the assault, elements that would indicate behavioral patterns of the offender. But here we have a very clinical and quick situation where the individual is merely standing on the street. The victim walks by with the companion. The individual walks up behind him, shoots, and then runs down an alleyway and up a stairway up onto an adjacent street and disappears. So there are certain things that can be told about that offender, and there are certain assessments that can be made about that offender. But to construct a complete profile of his personality, there's insufficient information in this particular instance that you just can't make a profile. It can't be done. Can't be done. Det går inte att i ett fall som Palmemordet dra några säkra slutsatser om mördaren utifrån vad som hände på brottsplatsen, enligt Robert Ressler. Men vilket besked fick då Palmeutredarna av de experter de träffade på FBI?
Den här mannen vet. Han är en av dem. It's difficult from the crime scene alone, and that's if you're profiling just from the crime scene, it becomes very difficult. There's not a lot of behavior exhibited during the course of the commission of the crime. I think what you have to do in this, and what makes this crime unique, and the important part of any profiling process is victimology, is studying the victim and who is the victim of the crime, and why, and what elevates this person, this person's risk for becoming the victim of a violent crime, if anything. But can you tell whether it was a lone assassin that wanted to kill him or a conspiracy? Not from the crime scene itself. I think now you have to go back and look at suspects, look at issues. The other thing is you have to put it in, I think, a political context as well. Is, you know, was there anything going on that was politically daring or politically risky, or something? Was there great controversy in the country about something he was doing? Again, I go back to like Rabin and his peace initiatives, very controversial within the country. You had the country deeply divided over this issue. So if those things are present, then it gets more complex and you have more to deal with. But my understanding is at the time that there wasn't anything that divisive going on in the country, in Sweden at that point. Men detta är inte sant. När Olof Palme mördades skulle han några veckor senare resa till Moskva för ett första möte med Gorbatjov. En resa som häftigt kritiserades av hans motståndare. Jo, den var nog för de militära kretsarna oerhört viktigt. Och jag kan inte se annat än att det var organiserade attacker mot Olof Palme under månaderna. Välorganiserade attacker mot honom. Vad var det de var rädda för? Ja, helt enkelt att Olof Palme skulle sälja ut Sveriges frihet och oberoende till Sovjetunionen. Och det är ju något förfärligt för en statsminister att bära på, att ledande företrädare i marinen inte litade på sin statsminister. So you had the impression that nothing particular was going on in the country around the Palme figure, so to speak, at the time? Nothing that, yeah, that's my impression. I'm not an expert in Swedish history. But the information you got from Sweden was that, yeah, we were asking if there's anything really divisive or really, you know, that was splitting the country. Om någon skulle påstå att den här tiden i Sverige och Olof Palmes roll, att den var konfliktfri och stabil och lugn, hur skulle du bemöta sånt påstående? Ja, alltså, det som påstår det måste ändå inte veta hur det såg ut eller också att drabbas av minnesförlust. I själva verket nådde ju kampanjerna mot Palme sin höjdpunkt någon gång vid den här tiden. But you were given the impression that the situation around Palme at the time was fairly calm and there were no events expected that could arouse this kind of emotions and so on. Yes, yes. That there wasn't anything that, you know, deeply troubling or deeply divisive at that, you know, at that point. If you had information that this was a very uneasy time and with a lot of tension, would your conclusion have been otherwise? Well, I'd like to know more about that. Palmeutredarna gav alltså beskedet till sina amerikanska kollegor att det inte fanns några större konflikter kring Olof Palme som skulle kunnat motivera en konspiration. Återstod teorin om en ensam galning. När journalisterna kom så började jag fundera på självmord. Gå till läkare och få sömntabletter och aldrig vakna upp. Eller kasta mig framför tunnelbanan och ta pulsådern. Att bli utslängd som mördare kändes så svårt. Folk tror ju på det tidningarna skriver. Tänker du vänta till han öppnar dörren? Ja. Det kan inte ta en vecka. Jag får vänta en vecka. Sen de fått höra att det inte fanns något politiskt motiv för en konspiration
berättade experterna från FBI att de studerat de 14 mord och mordförsök som drabbat amerikanska presidenter och presidentkandidater, från Lincoln till Reagan. What we have found is that in each of those events it's been a lone assassin. It has not been a conspiracy, but it has been a mentally disturbed individual who has carried out the assassination or the attempted assassination. Certainly there's controversy about John F. Kennedy's assassination, but there's no hard evidence that the FBI or anyone has come up with to prove a conspiracy. FBI har med hjälp av psykologisk expertis tagit fram en lista på 10 karaktärsdrag som gått igen hos attentatsmännen. Alla har haft minst 5 av de 10 dragen. Sinnessjukdom. Känsla av att vara utsedd av ödet. Dålig kommunikation med alla offentliga personer. Förföljer många offentliga personer. Identifiering med tidigare attentatsmän. För dagbok över förföljandet. Gör efterforskningar kring offret. Förmåga att kringgå säkerhetsanordningar. Upprepat närmande till flera offentliga personer. Inköp av vapen, speciellt för ändamålet. So if you look for a suspect in a case of a political assassination, you would expect to find at least 5 of those traits within that suspect? Yes, yes we would. Yeah, 5 or more. And if you don't find them, would you put that suspect aside? Well, it would weigh against him being a suspect. Is this part of the experience you gave to the Swedish colleagues? Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. När Palmeutredarna kom hem från USA var de inställda på att söka en ensam galning och de trodde att en lösning var i sikte. Uppdraget går ut på att vi ska lösa mordet. Och det är det du tror att ni kommer att göra nu under våren? Ja. Mordutredarna inriktar nu en stor del av spaningsarbetet mot en enda person. Mannen är svensk, i 40-årsåldern och bosatt i centrala Stockholm, inte långt från mordplatsen. Den här mannen stämmer mycket väl överens med den gärningsmannaprofil som tagits fram i samarbete med amerikanska FBI. Men listan med 10 typiska karaktärsdrag som FBI gett till Palmeutredarna var nu glömd. Inte ett enda av dessa drag stämde in på 42-åringen. Att utredarna överhuvudtaget kände till honom berodde på att han i tidigt skede efter mordet anmält sig som vittne. Ett rent påhitt som han lockades till av den stora belöningen. Det skrevs på söndagen, måndagen och tisdagen. Och sen på onsdagen så kom 2 poliser och hörde mig. De sa att jag inte var misstänkt. De hade bara några frågor, sa de. Jag ville ringa en advokat, men de sa att det inte behövdes. De satt en timme ungefär. Så gick de ut i media klockan 4 och sa att det var avfört. Men det var ingenting i det förhöret som var nytt för dem. Jag vet inte om de någonsin hade någon misstanke. Men de måste slänga ut någon och då måste de väl förhöra honom också. Och det råkade bli jag. Han var en i raden av så kallade ensamma galningar som pekades ut som Olof Palmes mördare. Året därpå kom en 49-åring och sen ännu en 42-åring. Anklagade utifrån en gärningsmannaprofil som enligt de amerikanska experterna inte går att använda i ett fall som Palmemordet. I don't see this as just some sort of a random shooting. Now it could be. I mean, let's admit it. It could be a totally mentally disturbed individual who's just out to kill somebody. But it's not likely because of the waiting, approaching from the rear and approaching in a location where immediately one steps to the left and they're off into an escape avenue. If it were just random, he may have gotten him in the movie theater right in front, where there was just no escape plan. There's too much of an escape plan here just to be a random shooting by a drug addict or a crazed individual.